ska hålla lite vänster. Lite vänster. Vi ska svänga av en kilometer. Måste jag ligga i vänsterfilen? Nej, ligg alltid i mitten. Vänta. Okej, okay, vi ska till en by som har en sån här flygande korv ovanför ämnet. Bunuel, eller vad fan den heter. Så här fin morgon har jag aldrig varit med om i de här trakterna förut. Du har ju aldrig varit här. Nej. Ja, men vad fan, vi följer efter en bil med folk i sombrero. Ja, men vad fan, vi är ju i Spanien. Alla har ju för fan sombrero här. För fan, nu har ju folk börjat kröka. Ja. Och där står hon och spyr sangria. Vilken underbar kvinna. Redan innan det har dragit igång. Fy fan, morning sickness och alkohol. Bara i Spanien. Vi befinner oss alltså i den spanska staden Buñol. Och varför gör vi fan det? Jo, det är för att det är här den årliga stora tomatkastarfestivalen går av stapeln. Världens största matkrig. Woho! Tomatkrig. Tomatfestivalen, eller Tomatina som den heter på bred spanska, är en årligen återkommande festival. Vad som en gång började som ett enkelt pojksträck i mitten av 40-talet lockar nu runt 40 000 besökare. Och vad går den ut på, undrar ni? Jo, i korthet kan man säga att folk krökar till, trängs på stadens torg i oömma kläder och simglasögon och tvålar in varandra i 120 ton tomater. Någonstans i den här spanska hålan finns en infettad stång med en skinka på toppen. När någon lyckas klättra upp för den infettade stången och putta ner själva skinkan, ja, då drar tomatkriget igång. Ja, ungefär så. Varsågoda, vi låter tomatkriget börja. Nu har startskottet gått! Årets tomatin är i full gång! Åh, det har börjat flyga tomater! Alltså det här var så jävla kul. Det värsta är att exakt såna här grejer händer ju över hela världen hela tiden. Och vi missar ju alltihopa. Jag tycker vi gör så här nu. Nu drar vi upp ankaret, vi hissar segel och sen blåser vi igång årets största resa, nämligen jorden runt. Ja, det kör vi! Alltså vilken jäkla grej. Det är konstigt att man kan vara hungrig trots att man har typ 12 kilo tomater i varenda kroppsöppning. Alltså jag har så mycket tomater jag har. Ändå står jag i duschen i typ en och en halv timme. Vad ska du ha? En sån där halv vill jag ha. Okej. Okay. Italian BMT. Det blir perfekt. Hola. ¿Qué tal? Muy bien. Dos bocadillos. Jamón. Queso. Pepperoni. Salato. Inga tomater. Inte en jävla tomat vill jag ha på maten. Okej. ¿Quieres grande? No, pequeño. Fan, det här går bra. Skolspanskan sitter som en fläskläpp här. Ja, vart ska vi dra först? Alltså om vi är i Europa, om vi ska åka ett varv runt jorden, så kan vi antingen åka österut eller västerut, eller hur? Ja. Antingen åker vi typ till Ryssland, eller Nya Zeeland, eller så åker vi till USA. Alltså mot, medurs, uppifrån sett. Det måste bli ett tajt schema. Vi har inte tid att stanna typ så här 2 veckor på varenda jävla stopp, eller hur? Så vi stannar ett par dagar, suger ur märgen ur varje plats, och sen åker vi vidare, eller hur? Boka nu! Ja. Jag söker på 28 resebyråer och över 700 bolag på en gång. Flygbolag alltså. Nu går det till. Sitter en liten tant och ringer till 78. 7-1 för båda två. Okej, då känner jag någonstans att då har vi tagit ett första steg på den här resan. Mm. Hur fan? Tänkte jorden runt. Det har man fan drömt om som man var liten. Hur fan packar man för en sån resa då? Midjeväska med folköl och tandborste. Det är en vanlig klassiska packningen. Och pasta och pengar. Kan man inte betala med folköl i ganska stora delar av världen tror jag. Ja, okay.